Jag undrar vad det är ont för någonting. Åt vi köttbullar? Mm. Nej. Nu luras du. Mm. Eller din hand. Det var gott du fick. Du har den här tomaten. Och den här är den. Då kommer du. Så. Ja, bra. Och så tar vi den. Och så ska vi försöka. Alla hundar springer och busar. Titta!